Jag hoppas att ni har grundläggande kunskaper om de här direktiven, annars kan det bli lite svårt att hänga med i svängarna, tror jag. Men Birds and Habitats Directive, det är ju de två konkreta direktiven som från 79 respektive 93 har genomförts i Sverige med olika grader av framgång. Men sen är det tre andra saker också här, rättsakter, andra rättsakter som Michel snuddade vid. Och vi har också så att vi har stark påverkan från andra politikområden, i synnerhet alltså gemenskapspolitik, som spiller ner på olika sätt på våra svenska ekosystem och arter. Och slutligen så är det ju inte en ensidig påverkan. Sverige har som röst och medlem i EU haft stor påverkan, skulle jag säga, på en rad processer. Både inom själva EU men också indirekt, som jag då kommer översiktligt hinna med att prata lite om. Men vi kör på, och en hel del berörde ju Michel i sitt anförande, och om vi tittar på första pelaren, Natura, etablerandet av Naturanätverket, så är det otvivelaktigt så att detta är ett som man brukar säga i högtidliga sammanhang, ett major achievement, etablerandet av detta nätverk även i Sverige. Drygt 4000 områden. Och begreppet gynnsam bevarandestatus som då finns i direktivet för naturtyper, också inskrivet i vår egen förordning om områdesskydd, är, tycker jag, från vetenskaplig och ekologisk synvinkel en väldigt bra definition som saknades tidigare. Så det är ett absolut tillskott till vårt svenska regelverk och vårt svenska genomförande i områdesskyddet. Själva begreppet och den legala definitionen av gynnsam bevarandestatus. Vi har vidare tack vare det begreppet, en klart förbättrad målstyrning. Det står klart att i varje naturområde som då är utpekat på en eller flera naturtyper och eller arter, vad det är som ska upprätthållas i gynnsam status. Och tillsammans då så ska detta bidra till att i landet och i förlängningen EU upprätthålla dessa populationer, dessa arter. Och det ger ett ramverk för uppföljning och utvärdering på ett helt annat sätt än vad jag menar förelåg när det gäller våra reservatsbildningar. Och tittar man på syftet, ändamål i olika naturreservat, så kan man läsa ganska dimmiga formuleringar om vad syftet egentligen är. Förbättrades över tid, men en stor del av reservatstocken har ganska så svaga och otydliga syftes ändamålsformuleringar. Vi har en balans tack vare de här två direktiven på ett bra sätt mellan naturtyper och arter. Så det faktum att arterna kom in som ett grundval på equal footing, så att säga, med naturtyperna är definitivt ett tillskott i svenska områdesskyddet. Sötvattenstyperna, vill jag hävda, fick också ett uppsving. Vi har fått in väldigt många av våra älvar, sådana som är laxförande med unika, genetiskt unika stammar och så vidare, bland sötvattennaturtyperna. På minussidan är det marina, där det är ett underskott av både naturtyper och arter. Utvärderingen av medlemsstaternas bidrag till Natura har varit väldigt omfattande, väldigt skarp, med involvering av oberoende vetenskaplig expertis. Jag har själv företrätt Sverige och Sveriges regering i sådana möten. Och det är svårt att smita undan att inte peka ut de bästa områdena. Och jag tror frågan kom väl upp här till Michel om alltså nätverket, som jag uppfattat det, är inte stängt. Medlemsstaterna kan, om det finns politisk vilja och kriterierna uppfyllda, komplettera nätverket, i alla fall min bild. Vi har en sträng prövning enligt artikel 6, så som den är införlivad i miljöbalken och förordningar, om man riskerar att påverka de värdena som ligger till grund för naturutpekandet. Vi har fallet Botniabanan i Sverige som tydligt illustrerar detta med kompensationskraven. Om vi går över till andra pelaren, artskyddet, då, så är likadant där. Själva definitionen legal, mycket bra från både så att säga, biologisk och vetenskaplig synvinkel. Vi har lägre organismgrupper såsom mossor och ryggradslösa djur som omfattas av artannexen i direktivet, vilket är bra. På minussidan är att vare sig lavar eller svampar är med. Och där kan vi skjuta in att gäller att komma ihåg att 95 så hade liksom tåget lämnat perrongen. Direktivet hade trätt i kraft 93.
utan medverkan av något borealt land. Det var EU-12 som förhandlade fram det här. Sverige och Finland blev medlemmar. Vi hade vissa möjligheter att komplettera direktivet, men de var starkt begränsade skulle jag vilja säga. Och det speglar också så att säga, direktivets relevans för Sverige och svensk naturvård. Det faktum att vi inte var med 89-92 när direktivet förhandlades. Men på andra pelaren, rovdjurspolitiken, det snuddade Mikael också vid. Vi har fortfarande, eller kommissionen har fortfarande ett öppet ärende mot Sverige, infringement case, rörande hur Sverige hanterar vargen då när det gäller licensjakten. Så att sammanfattande en katalysatoreffekt skulle jag säga på artskyddet i Sverige, där vi dock kan konstatera att enligt min personliga mening har vi fortfarande i Sverige inte införlivat artskyddsreglerna på ett sådant sätt att det är förutsägbart och workable ute i skog och mark och vatten hur artskyddet ska fungera. Vi hinner inte gå in närmare på det här nu, men Kristina kanske kommer beröra det i sin presentation strax. Tumlaren bara som ett exempel återigen, särskilt Östersjöpopulationen, har fått en uppmärksamhet vill jag påstå som den inte skulle ha fått utan detta direktiv. Och tittar man lite gemensamt för båda direktiven, så det här återigen, Michael berörde det här ganska bra tycker jag, alltså övervakningen, och då pratar vi både om naturområdena, att man når bevarandemålen, men också arterna, populationerna och tillhörande rapportering, artikel 17-rapporteringen har definitivt betytt mycket. Här har Sverige en hel del kvar att göra. Vi har inte en miljöövervakning idag som svarar mot de krav som vare sig ramdirektiv för vatten eller de här två naturvårdsdirektiven ställer. Och det är otroligt tråkigt att ta del av då att miljöövervakningsanslagen dras ner. Men ändå, det har skett en väldigt stor datauppbyggnad under den här tiden, kunskapsuppbyggnad. Som jag är väldigt tveksam till om det hade skett på motsvarande sätt utan de här två direktiven. Återigen, nollalternativet är omöjligt att föreställa sig, men hur som helst så har det här bidragit jättemycket. Och i synnerhet då artikel 17-rapporteringen och det otroligt voluminösa omfattande vetenskapliga underlag som föreligger. Och varje kritiker kan föda in sitt eget vetenskapliga underlag eller ifrågasätta det underlag som myndigheter och vetenskapssamhälle kommer fram med. Det skulle man kunna prata mycket om. Sen när det gäller själva EU-institutionernas roll förstås, jätteviktigt. Jag brukar säga hur Sverige hanterar den del av vår natur som omfattas av direktiven är inte en angelägenhet bara för Sverige och våra svenska institutioner ända upp till riksdag och regering, utan det är också en angelägenhet för EUs institutioner. Och så sker också genom överträdelseärenden och vem som helst kan rikta klagomål till kommissionen. Om det finns fog för ett sådant klagomål så öppnar kommissionen ett ärende och så vidare. Det finns historier från Storbritannien om någon kvinna som klagade på badvattnet och det ledde så småningom till ett överträdelseärende och Storbritannien fick rätta in sig på den tiden de var med förstås när det gäller badvattendirektivet. Så det finns en access till så att säga rättslig prövning som är hyfsad. Och EU-domstolen skapar fortlöpande praxis kring det här. LIFE har inneburit ett nödvändigt budgettillskott och många bra projekt som inte hade kommit till stånd utan LIFE. Mycket översiktligt, jag hinner inte gå igenom alla de här, men jag kan ta en i högen här. IAS-förordningen, när den kom, en riktig högoddsare skulle jag säga att EU faktiskt lyckades samla ihop sig och komma med en egen rättsakt på det här området. Har inneburit ett uppsving för arbetet med invasiva främmande arter under 10-talet. Och självklart bör EU, eftersom det här rör handel, ha en sån förordning. De andra, man skulle prata jättelänge om hur bra eller dåliga vi är på att implementera de här olika bitarna. Men på olika sätt så bidrar de, skulle jag säga, ändå till biodiversitetens bevarande i Sverige. Andra politikområden, ja. Återigen bara tre exempel, kanske tre tunga då. Jordbrukspolitiken, där finns en pluspost och en minuspost. Om vi börjar med plusposten förstås. Miljarder har betalats ut under de här åren för betalning av tillhandahållandet av kollektiva nyttigheter i framförallt odlingslandskapet, biodiversitet och annat. Positivt bra, men på den andra sidan har vi att politiken i huvudsak har varit fortsatt intensitetsdrivande, inneburit fortsatt belastning på ekosystemen i form av övergödning och andra negativa effekter för miljön. Svårt att värdera. Fiskepolitiken skulle jag säga är en gigantisk minuspost.
Jag kan nämna bara tre saker. Förvaltningen av torsken, förvaltningen av sill och strömming i Östersjön, ålförvaltningen. Det är totalt misslyckande. Klimat- och energipolitiken, här konvergerar det med biodiversitetspolitiken. Slutligen, det här är lite bilder, lite några punkter kring hur Sverige har påverkat inom EU. Och vi har fört in ett borealt perspektiv, vi har fört in ett skandinaviskt naturvårdssynsätt där störningsregimer, jag ser Per Angelstam här, jag tänker ASIO-modellen och så vidare, som skiljer sig ganska mycket från det kontinentala Brown-Blanquet-skolan, växtekologi, växtsamhälle och så vidare. Vi har infört mycket, mycket positivt skulle jag säga också under de här åren. Nu ser jag fru moderator här, så att jag avrundar därmed och lämnar lite tid för frågor. Tack Jenny, tack. Mycket bra. Jag tyckte du pressade in väldigt mycket och han pekar på flera intressanta saker. Jag tror att vi har som vanligt frågor från våra deltagare. Så att vi ber Mark att plocka ut några. Men om man bara sammanfattar, du tänker ändå att det är mer plus än minus? Ja, jag att vågar inte på något bokslut tror jag. Jag tror att det är, jag har ju mest jobbat med den så att säga, positiva sidan om man säger så. Det är väldigt svårt att uppskatta detta. Men jag tycker att det har medfört väldigt mycket positivt för svensk naturvård. Och EU idag är ju lite grann av dynamon och motorn för utvecklingen. Mm. Ja, Mark. Ja, du berörde ju lite snabbt vattendirektivet och havsmiljödirektivet. Det har kommit en del frågor. Hur ser du på dem? De är ju lite mer moderna, lite nyare. Hur har de bidragit på ett annat sätt än de äldre direktiven? Ja, vi har det marina strategidirektivet och där, det har inte jag personligen jobbat så jättemycket med, men där det är ett ramdirektiv och jag ska säga, Sverige har väldigt mycket kvar att göra. Sen har vi havsplanedirektivet, vilket är lite intressant. Det är som en spatial planering av haven och där har ju Sverige lämnat in sina havsplaner och vi har pågående regeringsuppdrag nu till Svenska kraftnät, Energimyndighet och Havsvattenmyndigheten att öka områdena för havsbaserad vindkraft upp till 90 terawatt till exempel. Man kan bara konstatera snabbt, det är väldigt, väldigt trångt där ute till havs med motstående intressen. Och väldigt, väldigt svårt att få fram områden där försvarsmakt och miljösida och fiskeri och sjöfart och andra intressen kan samsas. Ska vi ta en avslutande fråga? Ja, en kanske lite mer filosofisk fråga. En av våra deltagare observera att sen Sverige gick med i EU så har andan gått ur lite ur det svenska initiativet, är den personens observation. Och EU har tagit över på något sätt. Vi är inte lika drivande längre internationellt sett. Är det något som du känner igen dig i? Ja, alltså miljöbalken kom 99, då hade vi varit medlemmar i 4 år. Miljömålssystemet kom också 99. Jag skulle säga att kanske under de senaste 10-15 åren så har mycket av dynamon varit EU. Det är nog korrekt. Och vi har haft mycket fullt sjå att implementera och genomföra EU-direktiven. Så i den meningen är det kanske korrekt att vi har varit upptagna. Men vi har ju fortsatt med vår så att säga, nationella reservatsbildning med stor kraft. Och anslagen har väl tickat upp under de här åren, om man ser the bigger picture, även om det nu är kraftiga neddragningar. Så det är inte riktigt sant heller, utan jag skulle säga att det är ju ett samspel. Det är ju inte fullständig kompetens, som man säger, EU-kompetens på naturvården, utan det är fortfarande också nationellt politikområde. Så, tack Jan. Och jag, tack. Mark, kan du stanna här lite? Oj, nu rymde Mark. Nej, stanna här. Stopp. Här. Inte färdiga. Det här är exemplar nummer 1 av nationalnyckeln nummer 21. Och den är väl precis rätt person att ge till dig. Tack. Och den handlar om blötdjur, sniglar och sånt. Jag vet inte om det är... Tyck. Om det är liksom miljöpolitiken som sniglar. Jag tycker inte jag rev av det här i snigelfart. Jag tycker nej, det var... Och sen ska vi säga också att den finns ju här ute och titta och bläddra i. Författarna finns också här ute i foajén. Så att om du vill ha ett dedikerat
nummer ett exemplar så letar upp författarna. Tack Eva, tack Artade Banken. Tack.